Först och främst är det Jörgen Westholm som hamnar i centrum. Det handlar om vår reporter Matteus Liljeborgs turné genom Dalarna den här fredagen. Ja, nej, nu är vi ute hos Jörgen Westholm. En härlig, varm sommardag som många andra dagar den här sommaren. Berätta lite om träningsanläggningen som du har här, Jörgen. En liten bit utanför Solna. Ja, det är väl för mig en fantastisk träningsanläggning. Jag började väldigt tidigt i år och arrenderade mig runt och hyrde in mig på gårdar och fick inte riktigt skapa det jag ville ha. Och sen när jag var ungefär 35 år gammal, då hade jag fått ekonomiska förutsättningar att skaffa en egen gård, och nu har jag fått byggt den precis efter mitt tycke och smak. Jag har rundbana, backe, jag har rakbanor och jag har det som jag behöver för att träna fram en häst. Så att nu är det upp till mig att det ska bli bra resultat. Mm. Vad roligt. Så när vi gick och tittade här lite så går det ju inte och inte visa upp det här. Superlight, vinnare av 11,5 miljoner. Vad har den här hästen betytt? Ja, givetvis hur mycket som helst med tanke på att det var en sån extremt bra resultat och sen en sån individ att jobba med. Han var helt teknikbefriad alltså och bara sprang. Liksom en sån häst som bara accepterar mjölksyra och bara tyckte det var kul att tävla. En sån kommer man ju alltid minnas. Alltså det är liksom, ja, det är stort av att få haft en häst med den inställningen. Ingen teknik alls alltså? Nej, till en början kunde han inte springa. Han var ju inte bra förrän han fyllde 6 år. Så att första 3 åren alltså, ja, han räckte inte till. Han var inte tillräckligt snabb. Men sen kom han väl på lite mera. Sen hade han hjärta, lungor och huvud. Men ingen teknik. Men det var rätt bra att göra det så bra. Vad tänkte du under uppträningen då när han var 2 år gammal, den där racken? Nej, det var lite svårt med tekniken. Vi fick hålla på och lura med balansen och så. Men jag sa till ägarna att de var tålmodiga och jag sa att den här kommer bli bra, men jag hade inte räknat med att det skulle ta till hösten som 5-åring. Det var lite väl länge. Sen kan vi titta på den där tavlan också, Jörgen. Visa upp den. Det här är alltså från Svensk Travox 2008 när Annika vinner, som du tränade och körde. Besegrade Kalla Maradona. Trea blev Caddy Dream. Det är faktiskt Ridley Express mamma. Ja, berätta om Annika. Ja, det var också en häftig historia. Det var en häst som jag hittade som 1-åring och sa redan då att den här ska vinna också, men jag gjorde det. Och sen var hon lite speciell. Hon var lite nyckfull och var som en liten prinsessa för mig. Och ja, det är sådana där hästar som man tar med sig. Men jag tycker om alla hästar. Men såna här, och sen när du kommer med såna här tavlor, jag har ju knappt tittat på dem på några år. Men får man lite härliga vibbar när du kom hit och försökte damma av dem här. Men när du tittar på just den här dagen, vi kan visa upp den. Det var ju väldigt regnigt och så på Solvalla. Vad minns du från den här dagen när hon vann Oaks? Ja, de var helt fantastiskt. Tangerade svenskt rekord på riktigt regnplaskig bana och väldigt tuff körning. Jag var tvungen att köra väldigt hårt första 500 metrarna, kanske lite onödigt. Sen stod hon hemma och vann och det är någonting som jag aldrig kommer glömma i alla fall. Så att, det var lite häftigt. Verkligen, vi ska snacka V75 imorgon i Rättvik. Och vi börjar med Copymade, Jörgen, i sommartravets final. Vad tror du med honom? Hur är formen? Ja, det är väl så där. Han gick ju helt fantastiskt några lopp som 4-åring. Och sen har det ju strulat på. Vi har fått gjort han till Wallach, för han skötte sig inte. Kom du ihåg, han bet ju det en gång.